kammaren istället till att debattera svaret från statsrådet Ardalan Shekarabi, Socialdemokraterna, på interpellation nummer 151 av Vasiliki Tsouplaki, Vänsterpartiet, om de ideella organisationernas lotterier. Ordet går först till statsrådet. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Vasiliki Tsouplaki har frågat mig vad jag avser att göra för att se till att de ideella aktörerna på spelmarknaden även fortsättningsvis kan bedriva lotteri och bingo utifrån sina särskilda förutsättningar. Hon frågar också hur jag arbetar för att säkerställa den oberoende finansieringen av civilsamhället. Att få licens på den svenska spelmarknaden är förenat med högt ställda krav. Den nya spellagen har kommit till för att öka skyddet för svenska konsumenter på spelmarknaden. Det kräver vissa insatser från aktörerna, både med att sätta sig in i lagens krav och säkerställa funktionaliteten av den utrustning som används. Det är viktigt att säkerställa att verksamheten lever upp till det starka konsumentskydd som vi har i den nya spelregleringen. Regeringen är överens med riksdagen om att ett viktigt mål för spelpolitiken ska vara att ge goda förutsättningar för allmännyttig verksamhet att erhålla finansiering genom intäkter från spel. Den nya spellagen medger fortsatt skattebefrielse för bland annat allmännyttiga lotterier, såväl landbaserade som online, samt landbaserad bingo. För att säkerställa att kraven på den tekniska utrustningen för de allmännyttiga lotterierna är anpassade till sådana spel som avses i 6 kapitlet spellagen, avser Spelinspektionen att se över hur nu gällande tekniska krav som gäller för dessa. Detta har myndigheten informerat aktörerna om. Det har varit regeringens utgångspunkt att den nya spellagen inte ändrar förutsättningarna för finansiering av allmännyttiga ändamål. Regeringen kommer att fortsatt följa upp och kontinuerligt utvärdera att de ideella aktörerna kan fortsätta bedriva spel för allmännyttiga ändamål utifrån givna förutsättningar för att bidra till att säkerställa den oberoende finansieringen av civilsamhället. Ordet går därmed till Vasiliki Tsouplaki, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Jag tackar ministern för svaret. Bakgrunden till min fråga om förutsättningarna för föreningsdrivna bingohallar och allmännyttiga lotterier är det förändrade regelverket som har kommit med den nya spellagstiftningen. När utredningen om spelmarknaden och propositionen om en omreglerad spelmarknad kom, så var en tydlig intention i de här delarna av att den här delen av spelmarknaden inte skulle påverkas negativt av regelförändringar. Det primära syftet var ju att reglera nätkasinoverksamheten som opererar från andra EU-länder i strid med svensk lagstiftning. Tanken var att spelmarknaden skulle delas upp i 3 delar, där aktörer med allmännyttiga ändamål även fortsättningsvis skulle ha ensamrätt på lotteriverksamhet och fysisk bingo. Och de här delarna skulle inte påverkas negativt av licenssystemet, utan det mesta skulle kunna fortsätta som vanligt. Och det fanns det ju en bred enighet här i riksdagen om. Och då blir jag orolig, för så verkar inte ha blivit fallet. De lotter och maskiner som tidigare har kunnat kontrolleras och godkännas av Lotteriinspektionen ska nu genomgå internationella certifieringsprocesser som blir mycket kostsamma. De allmännyttiga lotteriaktörerna vittnar om licensieringsansökningar som kostar mellan 1 och 8 miljoner kronor att genomföra och omfattar alla aktörer med en omsättning över 5 miljoner kronor. Bara översättningen av tusentals sidor kostar stora summor. Och det här blir förstås en helt orimlig kostnadsbörda för de små aktörerna. De nya föreskrifterna för bingohallarna innebär att 46 av 61 hallar kan tvingas stänga vid årsskiftet. Det här har man kunnat läsa om i media. Och det innebär 60 miljoner mindre intäkter till föreningslivet och 350 personer som blir av med sin anställning. Tyvärr så berör inte statsrådet Shekarabi den reella situationen som de allmänna aktörerna befinner sig i sitt svar, utan hänvisar lite vagt till att alla aktörer måste sätta sig in i den nya lagstiftningen och säkerställa funktionaliteten. Självklart är det så. Men hur ska den här funktionaliteten se ut? Vilka tekniska krav ska ställas?
Vad jag har kunnat läsa mig till har det inte avslöjats några stora säkerhetsrisker inom lotterierna. Det finns mycket liten förekomst av spelmissbruk till följd av lottinköp. Så min fundering är varför den här delen av spelmarknaden ska beläggas med de här nya tuffa och dyra regelverken. Varför laga något som inte varit trasigt är den fråga som infinner sig hos mig. Tack. Statsrådet Ardalan Shekarabi, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, herr ålderspresident, och tack Vasiliki Souplaki för det viktiga inlägget. Vi är helt överens om att vi ska hålla oss till de intentioner och ändamål för spellagstiftningen som uttalades både i regeringens proposition och som riksdagen ställer sig bakom inför omregleringen av spelmarknaden. Det innebär att det är vår skyldighet att säkerställa att det civila samhället har fortsatt möjlighet att ha goda intäkter från lotteriverksamheter till just allmännyttiga verksamheter. Den nya spellagen har också kommit till för att öka skyddet för svenska konsumenter på spelmarknaden. Och då måste vi hitta rätt balans naturligtvis i regelverket. Och det har också varit regeringen och riksdagens intention inför omregleringen. Spelinspektionen har precis meddelat ju att de har bedömt att undantag från tekniska krav för dessa lotterier som vi pratar om under vissa förutsättningar kan ges under en tvåårsperiod för att verksamheten ska kunna anpassas till myndighetens föreskrifter. Spelinspektionen har då alltså bedömt att den kan ge lotterier med en omsättning under 50 miljoner kronor per år samt så kallade halvbingo undantag från kraven på certifiering under en tvåårsperiod. En förutsättning är dock att utrustningen under licenstiden är oförändrad i förhållande till meddelat typgodkännande. Samtidigt har Spelinspektionen också meddelat att den har för avsikt att se över nu gällande föreskrifter för att om möjligt anpassa dessa till den spelverksamhet som de allmännyttiga lotterierna bedriver. Spelinspektionen har meddelat att en individuell prövning kommer att göras så att respektive aktör meddelas beslut förenade med villkor som är relevanta för den aktuella spelverksamheten. Att spelmarknaden har aktörer med vitt skilda förutsättningar är naturligtvis en utmaning både för lagstiftaren och för den som tillämpar lagstiftningen och utfärdar föreskrifter, alltså myndigheten. Men Spelinspektionen får meddela föreskrifter om de tekniska kraven och certifieringen som är anpassade till de allmännyttiga lotterierna. Och vi har också varit väldigt noga med att behålla skattefriheten för dessa aktörer när det gäller intäkter från lotteriverksamhet. Så, herr ålderspresident, den frågeställning som Vasiliki Souplaki lyfter är väldigt relevant. Vi följer utvecklingen. Jag är glad att Spelinspektionen har meddelat att man kommer helt enkelt, eller att man ger de här lotterierna som har en omsättning under 50 miljoner kronor per år och halvbing och undantag från kraven på certifiering under den här tvåårsperioden. Och myndigheten har möjlighet att under den här perioden då meddela föreskrifter som är anpassade till den verklighet som dessa aktörer har. Det är av yttersta vikt för oss att spellagstiftningen ger de ideella aktörerna förutsättningar att ha goda intäkter från lotteriverksamheter. Och vi har inte någon intention att gå ifrån det syftet med reformen, utan vi kommer att fortsätta följa utvecklingen och säkerställa att de ideella aktörerna kan bedriva lotteriverksamheter på ett bra sätt. Tack. Vasiliki Souplaki, Vänsterpartiet, varsågod. Mm. Tack, herr ålderspresident. Ja, det här är ju jättegoda besked. Det framgick inte i ministerns svar och jag har sökt på Spelinspektionens hemsida för att se. Jag vet att de hade ett sammanträde förra veckan och jag såg till att min interpellation kom in innan det sammanträdet för att vi behöver faktiskt lägga lite tryck på det här. Det här är ju en diskussion som har förts lite grann i det tysta. Vi har haft väldigt mycket fokus i media på nätkasinobolagen som har försökt hitta kryphål och jag och ministern har tidigare debatterat det här i kammaren och vi har pratat om det i kulturutskottet, hur man ska kunna komma åt nätkasinoverksamheten och skydda konsumenterna. Och den här verksamheten som lotterierna och bingohallarna bedriver har hamnat lite grann i skymundan. Och man har liksom kämpat på i det tysta lite grann. Men när det kom till min kännedom att de här stora problemen kvarstod nu i november, när det snart deras gamla tillstånd går ut, så blev jag väldigt oroad. Och jag har förstått att man har haft en dialog med departementet och med Spelinspektionen under hela våren för att påtala de här sakerna. Och bland annat har man velat
ha undantag. Man har velat höja omsättningsgränsen till 50 miljoner och man har velat se över de tekniska kraven. Och nu hör jag från ministern att det här faktiskt har blivit realitet. Och det är väldigt positiva besked. Däremot tycker jag att det är problematiskt att det kommer så sent. För det här har ju föreningslivet påpekat under hela våren. Och många har ju kämpat på med sina certifieringsprocesser och redan lagt miljoner. Så det blir också lite grann, det blir ju väldigt liksom snett för de föreningar som har haft de här processerna och gjort sina ISO-certifieringar och lagt ut pengarna. Och ja, jag tror ministern förstår vad jag är ute efter. Jag har varit lite orolig att man inte riktigt har förstått allvaret i situationen. Och jag känner ju att den svenska folkrörelserna som har drivit många av de här lotterierna är ju en så stark del av vår demokrati. De har ju bidragit till framväxten faktiskt av vår moderna demokrati. Och än idag har vi ett väldigt starkt föreningsliv som skapar mervärde för miljontals medlemmar. Det handlar ju om social gemenskap, folkhälsa, bildning. Och en stark föreningsdemokrati är ju faktiskt grunden för vårt styrelseskick. Det är där många medlemmar man lär sig att sätta gemensam agenda, bedriva föreningsverksamhet och fatta gemensamma beslut. Och de här föreningarna är också röstbärare för sina medlemmar. De kan påverka allmänna opinionen, driva sina frågor och är viktiga remissinstanser inför våra politiska beslut. Så att föreningslivet ska kunna vara ekonomiskt självständigt gentemot statsmakten tycker jag är väldigt viktigt. Det är en viktig parameter för att vår demokrati ska fungera. Och en kritisk röst måste kunna stå fri och inte vara orolig för att bli av med statliga eller kommunala bidrag hela tiden. Och det är bakgrunden till att jag verkligen har tagit den här frågan på allvar. För vi vet att lotterierna bidrar med närmare 1,8 miljarder varje år till vårt föreningsliv. Så att det här är ju en viktig inkomstkälla som tryggar både verksamhet och oberoende. Så att jag är ju den första att instämma i vikten av spelansvar. Och att alla aktörer på svensk spelmarknad ska jobba hårt för att skydda konsumenterna. Men det är ju faktiskt så som jag nämnde i mitt första inlägg att riskerna med lotterier är ju väldigt låga. Det här handlar om en helt annan typ av verksamhet än den som ministern har debatterat mycket och som vi alla är överens om ska regleras mycket hårt. Tack. Statsrådet Ardalan Shekarabi, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Vasiliki Souplaki har rätt, herr ålderspresident. Det är exakt så där. När det gäller konsumentskyddsbestämmelserna, då ska vi ha samma regelverk. Och det har vi. Och det var vi överens om mellan regering och riksdag. Men när det gäller andra delar av spellagstiftning så måste naturligtvis verkligheten i lagstiftningen anpassas till den verklighet också som de ideella aktörerna har. Mot den bakgrunden så valde regering och riksdag att behålla skattefriheten. Och mot den bakgrunden så har vi också gett förutsättningar till Spelinspektionen att meddela föreskrifterna eller tekniska krav som är anpassade till de olika aktörernas förutsättningar och verklighet. Vi kommer att noga följa detta, för det som har hänt är ju att Spelinspektionen har då under vissa förutsättningar gett en tvåårsfrist till aktörerna. Och under tiden ska Spelinspektionen jobba med de frågor som handlar om föreskrifterna kring tekniska specifikationer. Men för vår del är det väldigt viktigt att följa den här utvecklingen och se till att de ideella aktörerna har goda förutsättningar att ha intäkter från lotteriverksamhet. För att det är precis som Vasiliki Souplaki säger, utan det civila samhället, utan de ideella aktörerna, så får vi ett svagare samhälle och en svagare demokrati. En av bristerna, skulle jag vilja säga, i vårt samhälle under de senaste decennierna har varit att det har varit väldigt mycket fokus på det offentliga och det privata kommersiella. Men vi har faktiskt en tredje sektor i vårt samhälle. Det civila samhället, föreningslivet, folkrörelserna, nykterhetsrörelsen, samfunden. Och de är institutioner som skapar gemenskap och sammanhållning i vårt samhälle. Och de följer inte den kommersiella logiken, de följer inte den offentliga logiken, utan de har en egen logik. Och den här kammaren och regeringen måste erkänna behovet av autonomi, behovet av erkännande av den offentliga sektorn eller av den ideella sektorns logik. Och det här området och spellagstiftningen är faktiskt ett viktigt område eftersom det påverkar ändå intäkterna till ideella aktörers verksamhet. Så vi har anledning att bevaka de här frågorna.
Herr ålderspresident, vi måste också vara ärliga och säga att de här aktörerna har inte samma resursstarka lobbying som andra aktörer har. Så det är vår skyldighet att ge en röst till de aktörerna och se till att den här kammaren och regeringen noga bevakar de frågeställningar som påverkar förutsättningarna för ideell verksamhet. Tack. Då går ordet för en avslutande replik till Vasiliki Tsouplaki, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Jag hade ett antal krav som jag har uppfattat ifrån de allmännyttiga lotterierna på förändringar. Och jag hör ifrån ministern att Spelinspektionen har kikat på några av dem. Men jag skulle vilja lyfta en tredje punkt som jag uppfattar väldigt viktig. Och det är själva certifieringssystemet. Just bristen på ett svenskt institut eller myndighet eller företag som kan certifiera enligt de här ISO-standarderna som man har krävt. Det är det som på något vis har blivit riktigt komplicerade. Så det tänker jag, det är ju kanske, det är inte någon snabb förändring, men att man behöver titta vidare på det, att det faktiskt ska kunna gå att få en svensk certifiering. Det system vi hade tidigare där det var Lotteriinspektionen som åkte ut på plats och man inspekterade lotter och maskiner och det har fungerat väldigt bra utan uppmärksammade säkerhetsbrister. Det systemet har man upplevt som väldigt positivt. Jag är en av de som har uppskattat ministerns bestämdhet när det gäller att få ordning på de kasinobolag som har funnits på svenska marknaden utan tillstånd. Och vi har inte alltid varit överens om metoderna, men jag tror att vi fortsättningsvis kan hjälpas åt både på den fronten och när det gäller att uppmärksamma de allmännyttiga lotterierna och bingoverksamheterna och att de här särskilda förhållandena kommer att uppmärksammas mera framöver och att vi kan vara överens om att ett starkt oberoende föreningsliv skapar nytta och glädje och gemenskap för sina medlemmar och att de är med och bygger ett starkt demokratiskt samhälle där alla får plats. Tack. Tack. Då går ordet till statsrådet Ardalan Shekarabi, Socialdemokraterna, för en avslutande replik. Varsågod. Tack, herr ålderspresident. Tack, Vasiliki Tsouplaki, för den här viktiga interpellationen som glädjer mig. Den här debatten behövs. Den sista frågan som lyftes av Vasiliki Tsouplaki som gäller då förutsättningarna för certifiering är en fråga som vi också tittar på. För alla de här olika delarna av föreskrifterna och de tekniska och operativa förutsättningarna för lotteriverksamhet påverkar den ideella sektorn. Och vi är fast beslutna om att fortsätta jobba med den här frågan och följa utvecklingen. Och där det behövs också vidta åtgärder från regering och riksdags sida. Tack så mycket. Tack. Debatten med anledning av interpellation nummer 151 av Vasiliki Tsouplaki, Vänsterpartiet, om de ideella organisationernas lotterier är härmed avslutad.